Ja, det gäller att stänga av telefonen, ja. Det brukar man alltid säga. Jag får gå och kolla min egen. Vi kan lyssna på en skiva med min sagoberättare. Osho. Men vi väntar på att vi ska börja. The Book of Defeat. A new commentary. This book number 39. Given in Bombay, India. Second technique, wherever your mind is wandering, internally or externally, at this very place, this. Wherever your mind is wandering, internally or externally, at this very place, this. This mind is the door. This very mind, wherever wandering, whatsoever thinking, contemplating, dreaming, this very mind, this very moment is the door. Det är bra. Jag ska presentera det programmet. Jag är bibliotekschef här i Trollhättan och programmarbetare. Jag ska presentera Björn här. Jag ska ha en föreställning om satsangteater. Ja. Och Björn Skolén heter du. Jag sa fel namn från början. Först kommer han börja med att berätta om världens äldsta handbok i meditation. Den heter Shiva Sutras, hemligheternas bok. Jag säger inte mellannamnet. Sen därefter så vill han att vi ska prova några av de här 112 meditationerna. Ja, och sen så vill han också att vi ska ställa frågor. Så välkomna hit ikväll. Varsågod. Scenen är din. Tack. Ja, välkomna, välkomna, välkomna. Jag ska börja med att hälsa er på det här viset. Namaste. Kan ni sätta ihop händerna sådär? Så hälsar man i Indien. Namaste. Det betyder att den inre ledaren, gurun, den inre rösten, intuitionen, inspirationen i mig hälsar den inre ledaren i er. För den, jag ska direkt säga, det är satsang och då brukar det vara en guru närvarande. Men idag är det bara teater. Så det finns ingen guru här. Utan jag spelar guru. Och därför har jag klätt ut mig så här. Och sen, till den rätta gurun är ju i var och ens eget hjärta. Att lyssna på sin egen inre röst. Så var det jag sa. Det börjar med. Namaste på er allihopa. Och kul att ni har kommit.
Vi kan börja med en kort meditation faktiskt. Så, har ni inte kommit förgäves? Även om ni måste... Vi tar och börjar med en kort meditation och så försök att sitta lite rakt och sen andas in och andas ut och andas in igen och andas ut. Och nu så lägg fingret här vid näsan och så känner ni andas ut att ni blåser från näsan på fingret. Och när ni andas in så passerar också luften näsborrarna. Och andas ut. Och andas in. Och fäst uppmärksamheten på känslan då luften går ut och kommer in och passerar näsborrarna. Och låt andningen bli lugn, avspänd och harmonisk. Och tankar kommer och går. Låt dem komma och gå som moln som drar över himlen. Försök inte fånga dem och inte knuffa iväg dem. Allting är perfekt precis som det är. Gå tillbaka till känslan av andningen som går ut och kommer in och passerar näsborrarna. Nu får ni titta ut igen om ni har blundat, så ni inte somnar. Okej, det var bara en intro till hur man kan vila på andningen. Va? Det är en populär teknik inom buddhismen, där man, det kallas anapanasati det där. Och man vilar bara på andningen. Och, så, nu ska jag väl börja med den här satsen teatern på riktigt. Tystnad jag bjuder. Tingsfrid åt alla. Heimdals söner. Höga som låga. Ni vänner vill ju att väl jag täljer. Fornåldern sägner. Det första jag minns. I äldsta urtid. Fanns sand ej, sjö ej, ej svala böljor. Jord fanns icke ej ovan till himmel, blott gapande ginnunga gap, ej gräs eller örter. Men ur detta imaginativa rum ser jag nu hur en stor sjö, ett stort hav breder ut sig. Och på havet finns där en dimma, och i dimman så ser jag
En vit val komma simmande. En stor vit val. Han har ett rep i munnen och han drar bakom sig en stor kontinent. En stor landmassa. Och den här valen, ingen vanlig val, det är egentligen en rishi från Himalaya som heter Manu. Men han har gått i Valhamn och han har hämtat den här stora landmassan. Och nu krockar den med Asien. Och det blir brak och gnister och Himalaya reser upp sig. Så att bergen väckar sig. Och plötsligt så har Indien kommit på plats. Det var första akten i närmande till Shiva Sutras. Indien är på plats. Scen 2. I Indien vid den här tiden så levde det en kung som heter Bhagiratha, berättar sagorna. Och Bhagiratha han styrde över landet där, men folket där var väldigt bekymrade för det var för lite vatten. Det var, fanns inte tillräckligt med vatten. Och Bhagiratha han visste inte hur han skulle kunna hjälpa sitt folk, men han började meditera och be gudarna om hjälp, om skaparen Brahma, om han kunde hjälpa på något vis. Och han mediterade i över ett år. Han sjöng Aum, det kosmiska ljudet som är i begynnelsen var ordet som skapade hela världen. Han kom i samklang med hela universum. Och Brahma såg ner från himlarna och fattade tycke för Bhagiratha och frågade, hur kan jag hjälpa dig? Och då berättade han Bhagiratha att han behövde, folket hade inte vatten. Ja, då då kan jag inte hjälpa dig, utan bara Shiva kan hjälpa dig. Och för Shiva kan ta emot prinsessan, himladrottningen, himlarnas prinsessa som heter Ganga. Hon levde i himlarna. Så Shiva, då bad han och mediterade till Shiva. Och Shiva fattade också tycke för Bhagiratha och började tala med honom. Och då kom Shiva ner, berättar legenden. Shiva klev ner från himlarna där han var och satte foten ner på det högsta berget, ett av de högsta bergen i Himalaya som heter Kailash. Och där kom han ner och satte sig där och mediterade. Och då ropade han Ganga, Ganga. Och då kom himladrottningen Ganges ner från, hon var en gudinna och hon kom nedsusande från himlarna. Och fick se Shiva sitta där. Och Shiva han hade sån där fruktansvärt dreadlockshår, ni vet. Så hon ville trassla ut det där håret. Och då berättar sagan att hon fastnade med fingrarna i håret. Och på så vis så drog han henne ner. Och hon blev förvandlad till en flod som rinner ur Shivas hårknut. Jag tror ni kan se det på den här bilden faktiskt. Se där. Det kommer en flod rinnande ut ur Shivas hårknut. Och rinner ner. Och Bhagiratha gick för och spelade flöjt. Och delfinerna hoppade i floden. Och sköldpaddorna simmade. Och laxarna simmade också. Och de kan ni fortfarande se upp i Lakshmanjula Rishikesh. Dessa laxar och fiskar som simmar där. Och nu hade Ganges kommit till jorden. Okej, nu är Shiva på plats. Indien är på plats. Och nu kommer vi till början av denna Book of Secrets. Det var nämligen så här att jag klingar en gång till. Fan, någon skulle ha somnat. Shiva sitter en dag och mediterar och han har ett förunderligt leende. Han är liksom, han vilar i sin egen medvetenhet, i sin egen salighet kan man säga. Och han är helt tillfreds i sig själv. Och Devi, hans älskade fru, hon sitter och tittar på honom. Hon kallas också Paravati. Och då så ställer hon några frågor. Och nu vill jag att ni ska ställa er upp allihopa och hjälpa mig. Om ni kan stå upp.
Okej, ni står upp. Ja, och egentligen skulle ni vara barfota, men det är för duga. Okej. Okej. Och så lutar ni lite fram över fötterna. Så, över tårna så. Och så lutar jag lite bakåt. Känn hur gravitationen vilar över tårna. Och så kommer tillbaka. Och så stannar det precis mitt i där. Och där. Säg efter mig. Nu frågar Devi Shiva. Oh Shiva, säg. Oh Shiva. Vad är din verklighet? Vad är din verklighet? Vad är det här förundransvärda universumet? Vad är det här förundransvärda universumet? Vad utgör fröets väsen? Vad utgör fröets väsen? Vem centrerar universums ljud? Vem centrerar universums ljud? Vad är det här livet bortom namn och former? Vad är det här livet bortom namn och former? Och som genomtränger namn och former. Och som genomtränger namn och former. Hur kan vi gå in i det fullt och helt? Bortom tid och rum. Bortom tid och rum. Namn och beskrivningar. Namn och beskrivningar. Snälla, klargör mina tvivel. Snälla, klargör mina tvivel. Tack så mycket. Det gjort ni bra. Nu får vi se. Jag ville bara att ni skulle få smaka på de här frågorna som Devi ställer. Och hon ställer dem. Det berättas att hon är ju så fullständigt förälskad i Shiva. Hon är så full av kärlek, så att mer upplyst än så kan man inte vara. Man kan inte vara mer än full av kärlek till hela kosmos och Shiva. Så, men hon ställer de frågorna bara för att vi 5000 år senare ska kunna höra vad Shiva svarade. Och Shiva, han svarade med 112 sånger som han diktade. Sutras kallas det. Och det är små verser som alla beskriver olika tekniker på hur man mediterar. Ja, nu ska jag visa er. Jag skulle ju haft min telefon faktiskt. Jag låter vara. Jag kommer tillbaka. Ni vet, meditation är ju... vad är hela fridens namn? Det är meditation. Ja. Om ni vet, om ni har en telefon så här, va, och sen så har ni, om ni har varit ute och össat och man trycker det, så ser man, kolla vad många appar jag har som ligger här och susar, va. Hur går man ut? Jo, då kan jag trycka på krysset där, whoop. Nu gick alla bort. Samma sätt är det med meditation. Man har jättemycket tankar i huvudet, va, som hela tiden... Är det någon här som har bekymmersamt med för mycket tankar när man ska sova till exempel? Nej, inte när du ska sova. Inte när du ska sova, men annars? Annars. Okej. Okay. Det är alltid mycket tankar, och för att inte nämna när man blir ilsk. Hur bär man sig åt när man blir arg? Jo, då kan man till exempel använda det här som vi nyss gjorde. Fästa uppmärksamheten på andningen. Om man är jättearg. Och så lägger man märke till, hur andas jag? Ja, plötsligt så har ilskan inte grepp. Jag har skapat ett frihetsrum från ilskan. Så att jag sitter inte fast i ilskan. Utan jag får en glimt av ett utrymme som är före tänkandet, före ilskan. Där jag har handlingsfrihet och kreativitet. Och fiffighet och öppen intelligens. Så jag kan hitta på någonting helt annat än att slå den här mannen på näsan, om han nu har retat mig. För det kan ju gå illa värre. Så det kan ju vara väldigt klokt att kunna ta sig ur det här tänkandet och allting som kommer av känslor, tankar, förnimmelser i huvudet. Va? Så all meditation handlar om: hur går vi tillbaka till vårt sanna väsen? Hur går vi tillbaka? Hur går vi ur tankarnas terror och känslornas
tumult och tsunamis som styr vårt liv rakt ner i diket emellanåt. Va? Det kan man ju läsa om i vilken tidning som helst, hur folk har stöttat i diket på grund av att de inte har kunnat få ett andrum från sina känslor och tankar. Vad svarar då Shiva på allt det där? Oh Shiva, what is your reality? What is this wonder-filled universe? What constitutes seed? Who centers the universal wheel? What is this life beyond form, pervading forms? How may we enter it fully without space and time, names and descriptions? Det är stora frågor. Who centers the universal wheel? Alltså hela galaxen, vem centrerar den? Vad utgör ett fröets väsen? Tänk er ett ekollon. Och ni håller det i handen. Vad utgör fröets väsen? Det är stora frågor. Man kan stoppa den i marken och så får man vänta 100 år. Så får man se vad som var väsenet i den där lilla ekollonet. Det är stora frågor du ställer. Och Shiva han svarar. Då ska vi gå på första svaret han ger. Han svarar inte med någon filosofi eller religion, utan han svarar med tekniker, 112 med centreringstekniker, hur man centrerar sig själv. Och den första är som följande. Ni kan säga efter mig, o du strålande. O du strålande. Och när andningen går ut. Och vänder och går in och vänder vid vändpunkterna. Realize eller upptäck vad som finns där. Så den första tekniken är all radiant one. Put attention on the breath and the turning points of the breath. When breath goes out and turns and goes in and turns. At the turning points, realize. Så, vi kan prova den och se om vi kan. Vi ska inte. Jag vill bara ge er korta intro. För det här skulle bli en 3-veckors kurs om vi skulle göra den ordentligt. Men vi gör bara en sån här blixtvisit in i de här teknikerna. Så vi provar den. Så fäst uppmärksamheten på andningen och försök att fästa uppmärksamheten på där andningen går ut och vänder och går in och vänder och låt andningen bli lugn, avspänd och naturlig. Kan vi avrunda det. Nu är det så här med Shiva att
bland de här 112 teknikerna som han lär ut, så är det de första 9 handlar om andningen. De första 9 är olika varianter på hur man fäster uppmärksamheten på andningen. Och de där har använts mycket inom buddhismen. Och Buddha lärde ut, och i zenbuddhism använder man också det här med att fästa uppmärksamheten på andningen. Det fanns en munk som heter Atissa, som var en ärvsmyndighetsjunge till Buddha. Han lärde ut en fredsmeditation. Eftersom det är så mycket krig, så tänkte jag skulle lära ut en fredsmeditation till er idag. Vi tar den som är extra kurs. Den är inte direkt från Shiva, men från Buddha. Och han gick inte av för hacker heller. Vi tar, och då går det till så här att ni det är en kärleksmeditation, så att då gör man så här att man andas in. När man andas in, så andas man in allt elände, all djävulskap, alla krig och lidande i hela världen. Och så förvandlar man det i hjärtat, och så andas man ut medkänsla, kärlek och frid. Och det är ett mirakel att hjärtat kan förvandla så mycket elände som finns. Men ni kan prova och se om det går. Andas in allt elände. Hela Aktuellt och Rapport. Och så andas vi ut. Så andas vi in Expressen också. Och så andas vi ut. Och när man andas ut så tänker man så här: låt alla varelser, may all beings be happy. Och alla varelser vara lyckliga. Andas in igen. Och må alla varelser vara lyckliga. All beings be happy. Det här är en sån där bra meditation man kan göra när man sitter och väntar på bussen, eller man står i en kö eller på något annat vis inte har något bättre för sig, va? Då kan man vila på andningen och göra Atissas fredsmeditation. Då mår man genast lite bättre, och man behöver inte kasta bort någon tid. Jag har en meditationslärare som heter Christopher Titmus, han är engelsman. Och han sa: I owe the British Railway a lot, sa han. För tågen var alltid försenade i England. Va? Så när tågen inte kom, va, så gick han upp och ner för perrongen och mediterade. Va? Så gick han så här, som munkarna gör i Indien. Och lyft, bär, ställ och sätter ner foten långsamt. Och så mediterade han på andningen. Upp och ner. Så han kunde få flera timmars meditation, träning liksom. Fast han väntade på tåget, va? Så han var ingen tid hade gått förlorat, så att säga, för honom. Han väntade överhuvudtaget inte, för han var hela tiden där och här. Ja, Christopher Titmus. Nu kommer vi in på nästa spår, nästa scen. De här meditationerna från Shiva, de skapades ungefär samtidigt som vi gjorde hällristningarna i Tanum och knackade på bronsåldern de här fantastiska skeppen och på den tiden i Sverige. Så
Men på 500-talet, eller när handeln med Kina började, så vandrade den här kunskapen vidare. Och på den tiden så var inte bara Indien en högkultur, utan Persien också. Och så kom det till Egypten. Men i Grekland på den tiden, 500 år före Kristus ungefär, samtidigt med Buddha, så levde en man som heter Pythagoras. Och Pythagoras, han fick höra talas om att i Egypten så fanns det en mysterieskola som lärde ut Shivas meditationer. Oj, tänkte Pythagoras, det där låter intressant. Han var ju matematiker. Ni känner till Pythagoras sats, va? Är det någon som kan den utantill? Summan av kvadraterna på katetern lika med kvadrat på bruken. Underbart! Pythagoras hittade, ja, han kom underfund med sådana saker. Och det gjorde att han faktiskt kunde beräkna avståndet till solen. Men det är en annan historia. För han lyckades, det fanns en brunn i Etiopien där man bara kunde se solen långt ner i brunnen spegla sig i vattnet en enda dag om året. Det var så, det var ett midsommardagen när solen stod som högst, för sen gick den tillbaka liksom. Så, och då var ju naturligtvis det en rät vinkel där den dagen, så då mätte han solståndet från Aten till, eller vinkeln till solen från Aten, och så beräknade han avståndet från Aten till den där brunnen. Och då kunde han räkna ut avståndet till solen, sägs det, på bara några millimeters differens. Det var kanske några hundra mil, men det var väldigt, väldigt bra beräkning i alla fall. Exakt, det får ni forska i på Google. Okej. Ni hörde han talas om att i Egypten så fanns det en mysterieskola. Så Pythagoras, han packade ihop sitt pick och pack och gav sig iväg på en båt i Alexandria. Och där lastade han över all sin packning på kameler, och så färdades han tills han kom till den här mysterieskolan. Och det berättas att han kom fram till mysterieskolan och så knackade han på dörren. Och då var det en stor dörr där med en liten glugg i som de öppnade och tittade ut. Och då säger han: jag är Pythagoras, den världsberömde matematikern från Grekland. Och jag har kommit för att studera vid en mysterieskola. Vad hände? De tittade på honom och så slog de igen gluggen. Och han blev inte antagen. Han hade misslyckats med högskoleprovet för att komma in på mysterieskolan. Så han blev inte antagen. Och vad gör man? Han var bedrövad naturligtvis. Han var helt förtvivlad. Han hade ju rest så långt. Så det berättas att han då, ja, vad gör man när man inte vet vart man, hur man ska ta sig till? Han gick till ett tehus och beställde en kopp te. Han gick till ett café alltså och tog en fika. Och nu följde sig inte bättre än i det här kaféet så satt det en man som hette Mulla Nasruddin i ett hörn. Och Mulla Nasruddin, han var klädd i en sjal, för att det var kalla nätter där i öknen, så han hade en sån här på sig. Och Mulla Nasruddin, han tittade upp och så förbarmade sig och så lyssnade han, och de började prata, och snart hade Pythagoras berättat hela sin historia för Mulla Nasruddin. Och vad säger då Mulla Nasruddin? Jag kan hjälpa dig, säger han. Jag ska berätta en historia för dig som ger dig nycklarna till mysterieskolan. Va? Kan du ge mig nycklarna? Ja, lyssna bara, sa han. Och så började Mulla Nasruddin berätta sin historia. Det var en gång, för mycket länge sedan, alldeles nyss, en prinsessa som levde i ett torn. Och
Varför satt hon i ett torn då? Jo, hon hade en pappa som hade låst in henne i det där tornet. Han var kung och hon var prinsessa. Och han, det kom så många friare från alla olika länder för att fria till henne. För hon var så otroligt vacker. Så han hade låst in henne i ett torn så ingen skulle kunna komma och fria med henne. Och åren gick och där uppe satt hon och hade jättetråkigt. Men en dag så kom det en prins från ett närliggande rike. Och han kom ridande dit på en vit häst. Och han hade med sig en flöjt. För det ska man ju ha när man friar. Har jag förstått. Så han ställde sig under fönstret. Och så spelade han för prinsessan där uppe. Hon hade inte gått och lagt sig. Ja, så där höll han på. Och till slut hörde hon ju det. Och tittade ut genom fönstret. Va? Där föll hennes blonda hår ut över slottsmuren. Och han stod där nere. Och då sa det klick. Båda vart stormkära i varandra. Så där som bara kungar kan bli. Och en del andra lyckliga också naturligtvis. Ha! Och nu var den här prinsen lite listigare än alla andra. Han hade med sig en liten låda, en liten ask. Och i den asken så hade han en skalbagge. Och då tog han fram den skalbaggen. Och så knöt han en silkestråd på ena bakbenet. Och så hade han med sig en parfym med väldigt väldoftande nektar som han smetade på hornen på den här skalbaggen. Och så satte han på väggen till tornet så satte han skalbaggen och den började ju krypa uppåt för den luktade ju anade ju att det fanns en salighet här att hitta. Han luktade ju nektar. Så silkestråden och skalbaggen vandrade upp för, och där satt hon och tittade och nu kom skalbaggen upp till henne och hon knöt upp försiktigt och tog tag i silkestråden. Och släppte skalbaggen, och den kunde flyga så den flög iväg. Och sen hissade hon upp silkestråden. Och i andra änden på silkestråden så var det ett snöre bundet. Och då började hon hissa snöret också. Och då i snörets ända så var det ett rep bundet. Och då hissade hon upp repet också. Och så drog hon in det genom fönstret och band fast det i ett ben på hennes stora tunga eksäng som var där med himmel över. Och den band hon fast den stadigt. Och prinsen han ryckte där ner och märkte att nu sitter det ju fast ordentligt. Och han var ju ung och stark och vig så han klättrade upp för repet. Va? Och omfamnade prinsessan där uppe i fönstret. Och hon flög runt hans hals. Och han bar ner henne på ena axeln. Och ner för repet for de. Och upp på hästen. Och iväg red de. Precis som solen gick upp över horisonten. Och de försvann. Och levde lyckliga i alla sina dagar. Så Pythagoras. Vilken historia. Hur kan den ge mig nyckeln till mysterieskolan? Jo, sa Molanas Rodin. Det är så här att silkestråden, den symboliserar andningen. När du får tag på andningen, då kan du slappna av tänkandet. Tänkandet är snöret. Och när du har tag på snöret, när du har slappnat av tänkandet, då kan du slappna av kroppen. Och när kroppen, tänkandet och andningen är i harmoni, då kan du vila i det som är före tänkandet. Där du är fri hela tiden, även nu. Och där du hittar din sanna identitet. Ditt naturliga själv. Ditt kreativa jag. Ditt glada jag. Ditt sanna väsen.
Oj, sa modernas Rudin. Oj, sa Pythagoras. Och så tackade han för historien och så gick han ut i öknen. Och det berättas att han levde i öknen 6 veckor. Och han åt bara gräshoppor och vildhonung. Det är en märklig diet, men det sägs att den ska vara väldigt välgörande. Om man inte har någonting annat att leva i öknen. Men efter 6 veckor så övade han den här tekniken. Han fäste uppmärksamheten på andningen och han slappnade av tänkandet och kroppen. Och nu förstod han att han inte var Pythagoras. Han hade all den där matematiska kunskapen, men det var inte han. Han var någonting helt annat. Han var före allt det där som han hade uppfunnit. Han var den som iakttog allting, medvetandet själv. Och nu gick han tillbaka till mysterieskolan och knackade på. Och nu öppnade de den lilla gluggen och tittade ut. Och han bugade sig och sa, nu har jag kommit igen och jag förstår att ni hade rätt. Sa han, nu vill jag så gärna komma in. Och så visste han inte vad han skulle säga när han skulle presentera sig. Han visste inte vad han skulle säga, så han stod alldeles tyst. Och då, han där inne tittade bara på honom. Och då förstod båda två, ja, han öppnade porten och han kom in i mysterieskolan. Och på det viset gick det till när Pythagoras fick tillgång till mysterieskolan. Han förstod att han inte var sin titel och sitt stora berömda namn. Och nu kom jag in på en liten sidohistoria. För vad var det han fick lära sig där i mysterieskolan? Jo, det berättas att han fick lära sig en meditationsteknik. Men nu var det så här att när jag tog studenten 1967 så lyfte jag till Kathmandu. Det första jag gjorde. Och jag skrev också resereportage i Trollhättetidningen på den tiden. Men jag var 3 år i Indien och hälsade på olika gurus. Och 68 eller var det 67? Det var året efter Beatles hade varit i Rishikesh i alla fall. Det var, jag tror det var 60, mitt minne är som en fågel, det flyger. Det är väldigt bra, men det är kort. Hur som helst, jag kom till den här mästaren, Premvarni i Rishikesh. Det är min yogalärare. Han lärde mig att stå på huvudet och göra yoga. Och han inspirerade mig till att göra yoga varje dag. Jag gick upp, jag jobbade 30 år som lärare och jag gick upp alltid 6 på morgonen och gjorde en timme yoga innan jag gick till mitt jobb. För om jag hade gjort yoga, då var jag så att säga jordad och då kunde aldrig, jag kunde ha 25 busiga ungar, men de kunde aldrig knuffa mig av hästen liksom, om jag hade gjort yoga på morgonen. Då var jag i balans. tack. Precis det jag skulle säga. Precis, så var det naturligtvis, ja. Men då en morgon så, eller en kväll var det, så sa jag till Swamiji att kan du lära mig meditation? I like to learn meditation. You come 4 o'clock tomorrow morning, I will teach you. So. Och det var i december, det var jättekallt. Jag bodde i en liten hydda, kan man säga. Lite sidohus där. Och jag gick upp på morgonen där och gjorde åkerbrasor för att hålla temperaturen. Och så kom jag till honom och där satt han i ett hörn med en sån här glödbädd hade han. Och så där la han tulsiblad på som rök och doftade gott. Och så hade han tulsite och bjöd på. Och så lärde han mig en meditation. Som det tog 20 år senare så kom jag på att det var ju samma meditation som Pythagoras fick lära sig i mysterieskolan i Egypten. Så märkligt. Så nu ska vi se om vi kan prova den. Den går som följande.
Den är inte så enkel. Det tar en stund, för att inte säga många stunder, för att lära sig den. Men den går som följande. Jag tar den på engelska först, för jag gillar den på engelska. Attention between the eyebrows. Säg efter mig. Attention between the eyebrows. Put mind before thought. Put mind before thought. Let essence of breath. Essence of fill form till the top of the head, and there shower us light. Alltså, fäst uppmärksamheten mellan ögonbrynen. Låt essensen eller pranan i andningen fylla formen, alltså kroppen, ända till toppen av huvudet, och där duscha som ljus. Så vi kan prova se. Den här är ju inte den lättaste, men ni kan prova. Vi provar lite grann. Vi tar det åtminstone någon minut. Okej. Försök att sitta rakt och sen... Andas in ordentligt. Och andas ut. Attention, eller uppmärksamheten mellan ögonbrynen. Iakttag tänkandet och låt energin i andningen, pranan i andningen, fylla kroppen nerifrån och upp. There showers light, låt det duscha som ljus. Ja, nu har ni varit tappra. Den där får man experimentera med. Orson, som jag träffade 72, han var den första som pratade ordentligt med engelska. Han var professor vid ett universitet och kunde prata i 1,5 timme utan avbrott och förklara alla möjliga texter. När jag träffade honom så höll han på med de här Shiva-sutrorna som jag pratar om här idag. Men han pratade också om Buddhas lära, och han pratade om Jesus. Han har en bok med 20 föreläsningar som heter I Say Unto You. Alltså, ni vet, Jesus var ju en rebell. Det var ju så här att när Jesus, han sa alltid så här, Jesus. Det står skrivet, börjar med. It is written. Det står skrivet, öga för öga, tand för tand till exempel. But I say unto you. Och så vände han på judarnas lag och det. Men jag säger det, att om någon slår dig på din vänstra kind, så ska du vända högra kinden till, ungefär. Alltså, han prikade ju förlåtelse istället för öga, tand för tand, hem. Så han ändrade på hela den gamla lagen. Och det är ju det som är Nya testamentet då. Och Osho, han pratade i 22 föreläsningar om, jag tror det är många, många ställen som man känner igen i Bibeln, som han förklarar för en på ett bättre sätt än jag någon gång har hört det förklaras. Så när han pratade om Jesus så höjde han Jesus till skyarna. När han pratade om Buddha så höjde han Buddha till skyarna. När han pratade om Shiva så förklarade han Shiva. Och när han pratade om Lao Tse eller olika zenmästare eller sufimästare eller om Freud eller Jung eller Pythagoras,
Han höll föreläsningar om alla dessa otroliga gamla texter och så kommenterade han dem. Och han kommenterade alltså Shiva Sutras, som egentligen är bara 4 A4 i den här tjocka boken. Book of Secrets kallas den. Och här står alla de här 112 meditationsteknikerna som han har pratat om i 80 föreläsningar höll han om den där. Och jag lyckades, jag var där och satt i rummet och lyssnade på honom. Och det var ju en fantastisk upplevelse naturligtvis. Han var ju, och när vi åkte därifrån i taxi så sa jag till min vän, och hela fridens namn pratade han om idag. Vi var båda, vi hade båda varit där 100%, men vi kom inte ihåg någonting. Det var så, man kom ihåg 5% om man hade pratat om. Så jag bestämde mig för att det där måste jag ju forska i. Så jag beställde rullband var det på den tiden. Alltså inte kassettband, utan sådana här runda rullar. Och så jag beställde alla föreläsningarna på rullband. Och det berättas när Bodhidharma gick och tog buddhismen till Tibet och till kejsaren av Kina en gång på 800-talet efter Kristus, då hade han Diamond Sutras nedtecknade på palmblad i ryggsäcken. Va? Men när jag åkte hem till Sverige, va, så hade jag rullbanden av Osho i ryggsäcken. Va? Och här skulle jag berätta om detta. Ja, på den vägen är det. Nu kan ni läsa hela den där tjocka boken på min hemsida på friakademi.se. Om ni scrollar ner där tills ni kommer till en bild av den här gubben, ladda ner står det, och sen så kommer man fram till en bild på den där gubben, och under den bilden så finns det 4 böcker med honom i Word-dokument. Man bara klickar på dem så kan ni ta in alltihopa i telefonen eller på datorn, och de tar nästan ingen plats, ni vet, texter tar ingen plats. Och en hel del finns också där i audio. Alla föreläsningar som jag hörde av honom finns från mina rullband i MP3 och lyssna på om någon är intresserad. Nu ska vi göra en mycket enklare meditationsteknik, nämligen bananmeditation. Så nu får vi se om vi har några. Vad säger du, Mats? Är du här borta? Har vi, alla ska få, egentligen kan ju alla kan få en egen banan idag. Eller också får ni en halv. Är det någon som vill ha en halv banan? Vi ska, ja, nämligen göra, vi ska nämligen göra matmeditation här nu. Det går nämligen att meditera när man äter också. Vem kan hjälpa mig att dela ut banan här? Jag kan dela. Jag delar några här. Mm. Det kanske är några som är hungriga, då får ni en hel. Okej, vad tyst. Nej, däråt det. Ja, alla ska få en halv eller en hel banan. Så ska vi göra en för då finns det finns tekniker alltså i Book of Secrets som handlar om andningen och hur man dansar, hur man äter också. Och när man äter så säger Shiva då, when eating and drinking become the taste, så bli ett med smaken. Bli ett med smaken och på så vis bli fylld. Alla som är snälla får en hel banan. Ja, det ligger några hela också. Om man väljer. Jag är jättebra. Ja, det ser du. Okej, okay. Nu ska ni börja med att lukta på bananen. Ja, jag får den också. Wow. Du kan få en hel då. Ja, jag tar den här. Mm. Börja med att lukta på bananen. För att
Då kan ni ana att det finns en blomma någonstans bakom här. Börja med att vi andas in tre gånger och lukta på den. Och då, när man luktar så här, då sätter ju liksom, då blir man medveten om att det, oj, nu kommer en banan. Och sen ska man bli ett med smaken då. Så då provar vi det. When eating, när du äter eller dricker, bli ett med smaken och bli fylld. And be filled. Det står ekologiska på dem. Men vad kan man tro på i dessa dagar? Och det, om man blir ett med smaken, då blir man ett med allting. Och hela universum. Man kan ju tänka på det när man ska äta middag och sådär. Någon har stått flera timmar och lagat mat och sen glufsar man i det. Men om man gör saker av det där och verkligen smakar av maten. Och, ungefär som fransmän gör när de ska dricka vin. De doftar på det och så dricker de det långsamt. De halsar inte en flaska i porten som svenskarna gör. Och japanerna, de dricker ju te på det där viset också. De har teceremonier, va? Och de gör verkligen sak av att dricka te, och de tar emot te och de doftar te och de... Så det går att göra saker. Alla handlingar kan man göra till meditation. Till att man är fullständigt närvarande i det man gör. Och då plötsligt blir ju ingenting tråkigt längre. Allting blir ett äventyr. Så, nu tänkte jag att ni skulle få titta på häftet här då. Det skulle vi ha. Där ligger det. Kanske du kan dela ut ett av mig. Jag kan ta några här. Hoppsi doppsi. Jag måste gå. Du får den här. Tack så mycket. Okej. Nu ska jag välja med. Centringteknik. Det var nämligen så här. Varför heter det Book of Secrets då? Det står Paul Reps här. Det var nämligen så här att det fanns en fransk-amerikan, tror jag han är. Han pratar franska i alla fall, vet jag. Och han vandrade i... Det var så här att hinduerna i Indien gillade inte buddhismen. Därför Buddha säger ju att det finns, man behöver ingen guru när man är buddhist. Man mediterar själv och upptäcker saker. Man behöver ingen präst som mellanhand med ceremonier och grejer mellan människan och gudarna. Brahminerna utgör ju sådana... prästkaster som gör, de får betalt för att de gör olika ceremonier och sådär. Buddhisterna sysslar inte med sånt. De säger att var och en kan meditera själv. Och shaivismen, det som utgår från Shiva, är samma sak. Så det skulle göra brahminerna alldeles arbetslösa. Så de blev också förföljda. Buddhisterna jagade dem iväg till Afghanistan och Thailand och Burma och Tibet. Och de var inte populära av hinduerna. Och inte shaivisterna heller. Men då fanns det såna här
askinsmorda sadhus uppe i Kashmir som gick omkring. Och de lärde sig helt enkelt Chivasutras utantill och sjöng dem och praktiserade dem. Så när han 1962 kom på Reps i kontakt med de här texterna, och alla andra texter hade översatts långt tidigare, Bhagavad Gita, Ramayana, alla de indiska eposen, de buddhistiska sutrorna, Upanishaderna och så vidare. Det var tyskar och fransmän redan på 1800-talet och 1700-talet som översatte dem. Men det här var det ingen som kom åt. Det var först 1962. Och Osho, 10 år senare, han kommenterade alltså den här texten. Och om ni öppnar här så kan ni se, det finns ett litet förord här, det kan ni läsa när ni kommer hem. Men det vi säger där, där är den där texten vi läste i början här. Oh Shiva, what is your reality? På sidan 3. What is this wonderful universe? What constitutes seed? Who sent this universe to me? Och så vidare. Och sen så kommer det här, jag har gjort ringar till mina favoritmeditationer här. Och vi kan väl titta lite på någon mer här. 17 är ganska fantastiskt. While listening to stringed instruments, alltså när man lyssnar på musik. De flesta av er kanske som verkligen tycker om att lyssna på musik, ni kanske upplever att ni kan gå in i musiken helt och hållet och bara bli ett med allting, hela världen försvinner när man lyssnar på musik. Och ännu bättre om man dansar kanske, då kan man ju också komma ut ur huvudet. Dans är ju en fantastisk meditation. Men här är det bara att lyssna. While listening, teknik nummer 17 där. While listening to stringed instruments. Hear the composite central sound. Det finns liksom en ryggrad i musiken, en sorts centralton. Thus omnipresence. Alltså man märker i gammal svensk folk, eller i folkmusik, det finns en brunton i gammal musik som är, går igenom alltihopa. Och i indisk musik så är det den tampura som ligger som en matta så här. Och om man fäster uppmärksamheten på det här så kan man bli uppleva att man är omnipresent. En gång höll jag en sån här satsang teater i Panjim som är huvudstaden i Goa. Och då var det 60 indier där och vi var bara 3 västerlänningar. Och då då ställde sig en upp i publiken och skrek: It's about bliss, it's about bliss. Det handlar om salighet, skrek han. Och de andra försökte nästan slänga ut honom, för han var helt avskeflippt. Så jag fick upp honom på scenen och då berättade han att han hade ju varit och lyssnat på en musikkonsert som hade varit på det här Kala Academy igår, eller dagen innan för honom. Och han hade lyssnat på klassisk indisk musik och han hade upplevt just det där att han hade blivit allestädes närvarande när han lyssnade på musiken. Omnipresence. Så, och då hade han känt sig som fullständigt salig alltså i musiken. Så han var väldigt belåten med det. Han tyckte, det där upplevde jag ju igår och så vidare. Så det talar Shiva om där. Och sen kan vi gå. Och 27an är också en sån här fin teknik med andningen. Och den gör man i dagliga aktiviteter. When in worldly activity. Keep attentive between the two breaths. And so practicing in a few days be born anew. Och den här Paul Reps, han träffade alltså en mästare som heter Lakshman Yu. Och där ser ni i parentesen står det Lakshman Yu says this is his favorite. Det var hans favorittext meditation. Lakshman Yu. Ja, det är väl in- och utandning alltså. Ja. Two breaths.
Ja, just det. Yes. Mm. Vi kan gå till 48, tycker jag. Det var den första jag översatte till svenska. Den går som, oh, du lotusögda, vän vid beröring. When singing, seeing, tasting, dancing, driving motorbike, walking. Alltså alla systemen. Be where you are and discover the ever living. Alltså fäst uppmärksamheten på att du är. Och upptäck den evigt levande. Det är ju en sån där teknik som man inte behöver tid för att göra. Alltså vissa meditationer kan man ju sitta kanske en halvtimme, 20 minuter om man inte har något bättre för sig. Men vissa meditationer går fortare än ett ögonblick. Alltså du kan bara fästa uppmärksamheten. När du sjunger, ser, smakar, alltså, var medveten om att du är. Och upptäck den alldeles närvarande, alldeles ever living. Och det går lika snabbt som att kryssa bort det där krysset. När alla apparna var uppe där, va? Tjuff, man kryssar i hörnet. Raskt är man tillbaka till basmenyn igen, va? Och har liksom en helt nykter överblick över situationen igen. Allt det här måste man öva och på ett lekfullt sätt prova liksom, om det funkar. Och man ska inte tro på någonting. Ni ska inte tro på mig och ni ska inte tro på Shiva. Och inte på Osho heller. Det är viktigt att man själv forskar. Va? Om jag säger att vatten kokar vid 100 grader. Om man säger det, ja, då tar man en kastrull och det fick vi göra i skolan. Och så sätter man på plattan och så kollar man hur temperaturen gick upp. Och vad händer vid 100 grader? Och ibland, men det kokar. Då stämmer det. Man får kolla själv om det funkar, så att säga. Till exempel, det är många som ni säkert har gjort, 59 kanske ni har gjort, utan att tänka på det, va? Simply by looking into the blue sky, beyond clouds, the serenity. Alltså, bara genom att titta in i den blå himlen, oändligheten. Och ett visst lugn, alltså folk är ju tokiga i havsutsikt, men himmelutsikt har ju alla tillgång till. Det går lika bra med himmelsutsikt liksom, den är också oändlig, va. Havet är också inte dåligt, va. Men himmelutsikt har ju alla möjlighet till det. Det finns ingen, det är ju en himmel så att säga, det är ju ett substantiv i en himmel, va, men det finns ju ingen, det finns inga hörn, inga kanter. Det är oändligt. Ja. Nu är 70 är också rolig. Illusions deceive, colors circumscribe, even divisibles are indivisible. Vad kan man kalla det? Alltså illusionen luras, va? Färger omger den. Även det delbara är odelbart. Alltså det är ju det synes inte två världar. Jag hittade på en sån här rolig grej. Om man tänker sig så att säga, här är världen, allt som rör sig, tankar, känslor och allt det där som man upplever. Och sen så är det här mitt medvetande som egentligen är oändligt då. Så sitter jag här i mitten där, va? Och iakttar tänkandet, va? Och då plötsligt så blir det där ihop. Så det blir ett, det blir bara en värld. Det finns inte två världar, det finns bara en värld. Omöjligt att förklara. Kineserna sa
kinesisk visdom gick mycket långt. De sa, det, Tao är ju också något ord för sanningen. Det Tao som kan nämnas är inte det eviga namnet. Det namn som kan nämnas är inte det eviga namnet. Ja. Det Tao som kan nämnas är inte det eviga Tao. Namnlöst är upphov till himmel och jord. Med ett namn är alla tings moder. Att stundom stå fri från begär är att se vad livets hemlighet är. Att stundom se med begär är att se vad det hemligas utflöde är. Dessa två är ett. Båda kallas det mysterium. Genom mysterium och djupare mysterium går porten till allt livs hemlighet. Jag tycker det är en underbar första versen i taoismen som är Kinas visdom. Man säger, den sanning som kan sägas är inte den eviga sanningen. Det namn som kan sägas, uttalas, det är inte den eviga namnet. Tao kan inte, sanningen kan överhuvudtaget inte säga, därför att det är före orden. Före medvetandet, så att säga, innan orden uppstår som krusningar på vattnet. Då. Innan ni projicerar era föreställningar på världen. Så där, strax innan, där finns frihet. Och det var den Pythagoras hittade i öknen här. Och kom in på mysterieskolan. Ja, nu är det eld upphör från mig. Nu tänker jag att om det finns någon som har någonting att berätta om, som har sysslat med meditation eller vill fråga på någonting här, någon meditation, så får ni komma fram. Och då blir det frågor och svar. Vad säger ni om det? Är det någon som är modig? Det blir bara en satsang teater i Trollhättan under det här millenniet, va? Så att ni får passa på nu. Varsågod, kom och fråga någonting. Vad har du för kontakt med... Ja, varsågod och kom upp. Varsågod och kom upp här. Ja. Jättebra. Varsågod. Hej, vad heter du? Erik. Erik, ja. Vad hade du för fråga? Vad har du för kontakt med ditt indiska delursprung idag? Mitt indiska delursprung, ja. Jag fick... Du var ju sprungen härifrån, ja. Så var du där 67 redan, ja. År. Ja, just det. Vilken anknytning har du med? Ja, de sista 15 åren, va, så har jag faktiskt åkt till Indien ungefär 4-5 månader varje år. Jag brukar åka i november, eller oktober, november, december brukar jag åka, så kommer jag hem i slutet på april. Och jag har ju ett indiskt artistnamn, jag heter Loka Devadas. Om ni går på Facebook så kan ni hitta mig på Loka. Det går faktiskt att googla mig på Björn Skogén också. Men på Facebook heter jag Loka Devadas. Men hur tänkte du något specifikt? Jag åker ju alltid och hälsar på de här gudarna. Jag åker nästan, alltså Osho är ju, han är i himlarna nu. Han gick bort alldeles för tidigt, men han finns kvar. Han är liksom Renvarni, han är fullständigt fantastisk. Guru. Han är ju kanske 90 år nu. Men, och Chantimai är en av mina favoriter. Hon finns också i Rishikesh. Man kan gå och hälsa på henne där. I Rishikesh finns ju... Alltså guru shopping var någonting jag ägnade åt. 3 år då på 70-talet åkte jag mellan alla gurusar och försökte ställa listiga frågor. How to quiet the mind var min fråga. Hur får man sinnet lugnt liksom? Och Osho svarade på den att det är inte alls meningen att du ska få sinnet lugnt. Kliv bara ur det och titta på det. Och låt det uppföra sig precis. Låt molnen komma och gå. Du kan nämligen inte aldrig stanna molnen på himlen. Och du kan inte stoppa en flod och rinna. Låt det vara precis som det är. Men sitt på stranden och iaktta bara.
iaktta andningen, sa Osho till mig. Och då blev jag förtjust. För då försvann min fråga, how to quiet the mind. För det var en stollig fråga. Hon är också en sån här rolig meditationslärarinna. Hon heter Candice O'Denver. Och hon kommer från Kalifornien. Men de har ett center i södra Sverige. I Emmaljunga. Där de gör barnvagnar. Och hon kommer dit varje sommar. 6 veckor. Och undervisar. Och i Goa, där jag brukar vara då, i januari, februari. Så har de ett center också. De här, det finns ett helt gäng. Balanced View-folk. Hundratals. Som samlas där varje morgon 10:30. Och så är det, får vi se på video med Candice då. Och sen får man ställa frågor och svar där. Och sen äter de är duktiga vegetariska kockar, så de lagar vegetarisk mat där. Bästa maten i Goa. Och den som kommer dit och vill gå och bli introducerad där, då bjuder jag på lunch. Om ni kommer dit och mejlar mig. Ja, man tror ju att Indien, ja, att du är en främmande fågel där och de är blonda sakerna också. Ja, ja. Men har indierna sekulariserats eller tappat bort det här som de hade mer utspritt? Ja, men det var flera religioner där man håller Indien i stort befolkningen på att tappa bort det ursprungliga, och då finns det utrymme för till och med västlänningar att komma dit och lära dem. Ja, det gör det i viss mån alltså. Det finns och indierna besöker västlänningar. Alltså det finns till exempel en stor lärare som heter Moji, stavas M-O-O-J-I. När han kommer till Rishikesh så samlas 2000 personer varje dag i en stor sal och sitter på golvet. Och det tar 2 timmar att bara komma in i salen. Och platserna längst fram kostar $10,000. Och platserna längst bak kostar $1,000. Men ingen behöver betala någonting, för allting är gratis. Men alla är ju där tidigt för att komma åt de där värdefulla platserna, så att säga. Va? För att det är bara påhittat. Det är gratis om man får ge donation om man vill. Hur mycket eller hur lite man vill. Men Moji, där är det ungefär en tredjedel indier. Låt säga att det är 600-700 indier där. Och många av dem är sanskritlärare och alltså verkligen pålästa om indisk filosofi och Vedanta och Upanishaderna och så vidare. Professorer och allt möjligt kommer dit och lyssnar på Moji. Och på Shanti Mai också kommer många. Inte så många, hon har ungefär 300 som följer henne. Och Candice brukar vara på 300 där. Men lever de normalliv i övriga året? Jag menar, vi som lever i livet här, och så ska vi kombinera med den här meditationen och hur vi får ihop det allmänt ärliga. Om de, eller lever de? Ja, alltså just, du menar vissa personer ägnar sig väl 100% åt och leda en organisation, kanske man kan tänka. Och hennes studenter lagar mat till henne, va? För att hon ska slippa bekymra sig, och så hon kan skriva böcker och så vidare i lugn och ro. Men det är många, jag vet en man som var i Balanced View, han var banktjänsteman och han var väldigt stressad. Så började han med Balanced View och det som de lär ut då, sinnets natur, alltså the nature of the mind. Hon lär ut a standardized education in the nature of the mind. Alltså hur tänkandet fungerar. Ungefär så. Hur words fungerar, hur datorn fungerar. Men hon lär ut det. Och då när han hade lärt sig det och gått på träning där, så märkte han att
Han var inte så stressad på jobbet. Ja, han tog allting lite lugnare. Och till följden av det så steg han i graderna. Men han, alltså han jobbade inte mer, men han fick mer gjort. Och han blev liksom, de märkte att han inte förlorade fattningen i liksom när det blev snurriga situationer. Han var liksom satt lugnt i båten. Så han märkte att det gick bra för honom trots, ja. Det är mer utbrytt än man kan tro i privata näringslivet. Och, absolut, ja, ja, ja. Det går att nyttja det så. Ja, absolut. Hur många av dagens riksdagsmän tror du kör meditation? Ja, det är en bra fråga. Ja, men i privata näringslivet kan man dra direkt nytta av det. Ja, ja. Men politiker, det är lite mer luddigt. Ja, hur duktiga eller hur framgångsrika de är. De har åtminstone råd att gå sådana kurser. Mm. Det har de ju gott ställt. Jag vet inte vad de sysslar med. Det verkar ju... det är en helt annan fråga. Det har du gett upp. Ja. Ja, jag är inte politiskt. Jag bara noterar att de är väldigt... bakom flötet, va? Mm. De är ju inte alls vettiga eller kloka. En bra kundgrupp låter som. Ja. Ja, det har du rätt i. Jag är ganska nöjd. Ja. Med, det finns kanske okay. Som... Tack ska du ha. Ja. Mm. Är det någon som har någon mer fråga? Eller har någon upplevelse? Jag var välkommen fram. Ja, mycket obehagligt fråga. Okej. Det gillar vi. Ska jag också sätta mig? Ja, varsågod. Ja, hej. Jag heter Lajos Lundgren och inte sant. Vad heter du, sa du? Lajos. Lajos? Det låter grekiskt. Ja, okej. Från Lundgren. Okej. Men, jag kände några människor som avgudade Sai Baba. Ah, Sai Baba! Jag har läst några böcker av honom. Ah. Jag har känt någon. Så att jag har inte gått in i någonting. Nej, men nej. Jag tänkte läsa på. Mm-hmm. Och veta så mycket som möjligt. Mm-hmm. Det är grundlag. Mm-hmm. Ungefär 2 år sedan var det 2 närstående vänner. Mm. Som gick över. Och både trodde att deras obotliga sjukdom. Det var cancer. Mm. I ena för andra fall var det lungor. Första fallet minns jag inte vad det började. Men bägge trodde på full säkerhet att det är någon gammal karma som hunnit i kapp dem. 500-600 år sedan, några liv tidigare, har de gjort bort sig och karma hunnit i kapp. Sjunde obotlig bara skriva testament. Och den här idén har jag spolat bak till Indien eller teosofin. Ja. Och din åsikt skulle jag vilja höra om det. Du behöver inte säga med sanningen bara. Ja. Hur står det till med den här idén att jag har gjort bort mig för det måste ju närmast föregående livet har jag varit passmördare, krigsförbrytare. Och ska jag verkligen få fan för det om 500 år eller kan jag lägga undan det? Det är frågan. Och du behöver inte ge mig en bindande svar, men din personliga åsikt skulle jag vilja. Jo, men jag kan väl säga så mycket att jag har ingen aning om tidigare liv inverkar. Det är svårt att säga, tycker jag. Men vad man gör i det här livet. En gång lyfte jag, jag var 17 år tror jag, lyftade i Europa. Och så fick jag lyft med en amerikan som körde en sportbil. Han körde som galning. Och han hade varit i Vietnamkriget. Och han berättade för mig att han kunde inte sova. Alltså. Han hade varit där och gått på några risfält. Va? Och så hade det kommit en gammal tant. Och man trodde då att hon hade någon kåpis på ryggen. Och hon skulle slänga sig ner på knä. Och så skulle det ligga en gubbe bakom i gräset och skjuta. Liksom. Så han hade skjutit den gamla tanten. Va? Och varje natt så fick han hennes blick. Liksom. Så här är han. Så han kunde inte sova. Va? Han fick ju leva med det han hade gjort. Va? Så att jag tror att man måste nog, man får se upp så man inte gör, för att man får leva om sin dårskap. Va?
i detta livet i alla fall. Va? Vad som har hänt tidigare i livet, det vet jag inte. Men låt oss hålla den saken öppen. Det kanske är så. För varför, man kan tänka, ja, det kan ju vara så. Vissa föds och är väldigt duktiga på matematik eller... Någon som är, ja, nu kommer hon också. Ja, vänta lite, vi måste klara ut det här med karma. John Lennon sjunger väl instant karma is gonna get you. Alltså, det är uppenbart. I det dagliga livet, va, så är det ju så enkelt. Om man säger någonting vänligt, va, så blir man ju vänligt bemött, va, omedelbart. Det är också karma. Ja, ja, men alltså jag men den där Sai Baba, han träffade jag också. Men jag tyckte att han var ingenting för mig. Och senare har jag hört sägas att han hade massa otillåtna hyss för sig. Ja, alltså jag har inte varit med i någon sekt, men jag blev inte satt saken. Ja. Och jag är mycket ledsen för det, att de här två personerna lät sig inte hjälpas för mig. De har fått för sig att de har varit hos någon reinkarnationsterapeut och blev därifrån 500 år sedan i Spanien. Hade ju gjort bort dig, kanske var inkvisition eller vad det nu var, jag vet inte. Ja. Och behöver inte veta heller. Och nu är det ju obotligt sjuk, inget att göra åt. Mm. Ja, det tyckte jag åt. Och det här är en teosofisk åsikt, och jag läser i om och hör, framförallt hör jag om och om igen av, låt mig säga, dumma kärringar som sysslar sig för andliga sysslar med andliga förvecklingar. Så säger jag saken, det är min åsikt. Ja, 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 men då är, jag gillar din åsikt alltså. Jag sa det i början alltså, att ni ska inte tro på någon guru, ni ska inte tro på mig eller Shiva Sutras eller Buddha. Utan tro bara på er egen intuition, er egen inspiration, er egen imagination, er eget inre hjärta, den inre rösten liksom. Jag brukar gå in i saker och lyssna på så här, men så backar jag alltid ut innan de sätter en ring i örat på mig. Så att man blir märkt av någon sekt så att säga. Ja, tack för det. Okej, tack ska du ha. Nu kommer Eva. Ja, jag vill bara säga... Nej, kom fram nu, säg. Jo, nej, kom fram nu. Du får faktiskt, det är inte så många meter. Herregud. Ja, ja. Ska jag där fram och göra? Andy Warhol sa alla är väldiga 15 minuter på tv, va? Ja. Ja, just det. Du filmar. Ja, just det. Du måste sitta här och glänsa. Ja, precis. Ja, alltså man kan ju faktiskt se på olika sätt, som hela den indiska och buddhistiska traditionen har jag uppfattat det som, när det gäller tidigare liv och så, att man reinkarnerar. Men då reinkarnerar man ju kanske även i andra väsen. Så man kan, det är därför man inte ska döda. Man vet inte, man kan bli en liten myra. Man ska inte trampa ihjäl dem eller korna är heliga eller ja. Man har inte någon gräns mellan människor och djur i det fallet. Nej, utan det kan finnas andra väsen som man kan inkarnera. Men det finns ju också stora rörelser i hela västerlandet som har med reinkarnation att göra. Men att man skiljer väldigt noga mellan djurens utvecklingshistoria och människan, att man kommit längre i medvetandet som människa. Mm. Och som till exempel Martinus kosmologi, den är ju ganska utbredd faktiskt. Och där är det ju så att människan inkarnerar i en annan människa. Och att karma är inte svart eller vitt nu eller 500 år, utan det är en gradvis grej. Och att man inte upplever mera karma än vad man behöver ha. Att det finns ett kosmiskt skydd, att man inte får en massa skit som inte kan utveckla en någonstans. Mm. Det är där som finns en förlåtelse någonstans. Och att det är stegvis. Så jag menar, lägger man handen på en platta på spisen så blir man ju snabbt bränd. Va? Slår man någon granne på käften så lär man nog inte behöva vänta 500 år. Va? Så att det liksom är gradvis hela tiden och det är inflätat i varandra. Men någonstans så är det ju att
Man kan inte handla annorlunda än man har de verktygen i verktygslådan. Mm. Så att egentligen så kan man förklara alla människors konstiga, inklusive ens egna konstiga saker, men det är inte samma sak som att man försvarar dem. Mm. Men att det finns en förklaring till alla skeenden på jorden, och att någonstans allt är mycket gott och kärleksfullt på lång sikt. Men man får se längre än näsan räcker och längre än armarna sträcker, så att säga. Så att det är ju bara en liten droppe på vårat liv. Man får se det i så långa tidsperspektiv så att vi liksom får ont i hjärnan. Och då kan man ju även se det kosmiskt. Vadå? Våran jord är väl också ett levande väsen och har sin utveckling. Så att det finns även stenar och växter. Det är ett brett fält och vi är en viktig del i sammanhanget. Jag rekommenderar en bok som heter Sapiens, som någon har hört talas om den. Det är en kort historik över människans historia. Sapiens, det är vi då, som är. Men som vi far fram över jorden, va, så det är ju en hiskelig... Ja, jorden har fått lite feber och går lite loss, va. Och vi kan ju vara jordens hjärnceller liksom. Karman är ju snart att vi har ju varken luft karma. Eller vatten. Nej, det blir global och äta karma. Eller dricka. Va? Vi har smutsat ner. Vi kommer dö på vår egen soptipp, verkar det som. Dö tror jag inte, utan då blir det en annan form. Men liksom, man kan ju låtsas som om människan är jordens hjärnceller och vattnet är blodflödet och vinden är... andningen, ja, det är bara jag hittar på. Men det ligger det ser mörkt ut för moder jord. Ja, men alltså det finns andra planeter. Det är inte självklart att människan som ras överlever. Då får vi skärpa oss igår. Vi får skärpa oss innan. Vi skärpa oss igår. Skärpa oss igår, ja. Ja, det är bråttom. Ja, alltså all meditation handlar ju om ett uppvaknande, va? Mm. Det är ett uppvaknande. Sluta sova, alltså. Det finns en berättelse. Va? Det var ju nämligen Nordanasroden igen då, som var, alltså, han var pilgrim och så kom han till... Nu överlåter jag scenen till dig. Ja, okej. Okay. Mm. Tack ska du ha. Ja. Kom han till ett gästhus. Och då han skulle gå in där, va, så trampade han. Det var mörkt där. Det var bara fotogenlampor. Så trampar han på en orm, och det är en klassisk historia, och han rusar ut och de hämtar lampor och grejer och ska titta på, eller facklor och titta. Och då visar det sig ju att den där ormen var bara ett rep som han trampade på. Hopps! Så då är det frågan, fanns? Han var ju rädd, som om han hade trampat på en orm. Fanns ormen eller fanns den inte? Han var, liksom, det var ett uppvaknande när han såg att det inte var någon orm. Och man pratar i Indien om att när man sover och drömmer att man förlorar sin plånbok, och så vaknar man så märker man att man har inte förlorat sin plånbok. Men när man är vaken, då kan man vakna en gång till. My goddess Durga, ocean of compassion. Det var möbler som drogs på. Ja, det var inte så dramatiskt. Nej, men man kan vakna en gång till, va? Och det är det som kallas att bli upplyst, va? Man vaknar ur den här drömmen som vi lever i. Även när vi vaknar, så att säga, så lever vi i våra egna projektioner, våra egna tolkningar. Och man kan vakna en gång till. Och det är det som de här gubbarna inbjuder till. Och vi kanske... Är det någon mer fråga? Snurrar det där fortfarande? Ingen batteri torkar? Battery still battery there? I think so. The numbers are moving? Yes. Okay, then it's all right. Är det någon som har någon mer fråga, eller ska jag avsluta här? Jag har en sista pratbubbla jag ska försöka säga på slutet.
Okej. Tack för att ni har kommit. Och det var roligt att ni var här. Och det finns alltså 10 000 frågor. Och det finns inga svar. Men om ni, när man mediterar så kommer man att märka att frågorna försvinner av sig själv. Precis som daggdroppar på en rosenbusk och på gräset. På morgonen när solen går upp och den varma vinden blåser genom gräset så dunstar ju daggen. Och på samma vis så försvinner frågorna. Så var det slut för den här gången. Tack ska ni ha. Och ni kan behålla häftet om ni vill. Och sen har jag CD-skivor där nere om någon vill. De kostar 50. Om någon är intresserad. De är MP3. Det är de föreläsningar jag hörde av Orso när jag var där. Och de finns också på min hemsida så ingen behöver köpa någonting. Jag lägger ut här med lite olika. De finns på där den är gratis på min hemsida. Det finns ingen anledning att köpa någonting här. There is no reason to buy anything. Tack ska du ha. Ja, då får vi plocka ihop vår lilla teater. Jag skulle spela någonting kanske. Det är bra. Vi behöver inte all underhållning. Du och jag har gått i ettan ihop på Hebyteatern. Hebyskolan heter det, ja. Var det så? Ja, jag bodde mitt emot. Du bodde på Storgatan. Gjorde du inte det? Nej, jag bodde på Drottninggatan ofta hela tiden. Drottninggatan, okej. Okay. När du var liten. Ja, då tror jag du bodde, för barngarderoben låg där nere. Jag bodde precis mitt emot. Jag kom flyttande utifrån och började i skolan när jag var 7. Jag hade kände inte en människa. Björn Skolén heter Susanne Englund. Okay. Jag känner ju Eva, så att därför känner jag till dig. Ja, vi hade bara en liten bit. Okay. Det var fantastiskt. Det var jätteintressant. Vi ska hem och titta inåt.
Ja, ja. Vi kan se på det står på bort i den här. Ja, ja. Intressant. Ja, på YouTube och så. Vi tar en av dem. Vi lever i bokstav. Nej, vi tar faktiskt. Du lyckas komma. Du kom dit i sista sekunden. Ja, och det kan vi förklara. Det. Hallå? Nej. Okay. Det var bra. Ja, det var bra. Han betalade parkeringen, så därför kom han. Jaha. Jag hade lovat den just kom. Very good. I didn't understand what you were asking, what you were commanding. Nej, it's not easy. It's not easy to explain great things in a few minutes. In English. You can Google Martinus. There are lots of questions about this. Och bygger man en plan. Den är plan. Martinus. Den är inte vågrätt. Utan den är plan. Och vad är som var där? He has written lots of books. Ja. Så det finns en lång stad. Early Asian and Karma. Långstad och kokisterlinjer inåt istället för att man inte har de ställen där man kan få fler ställen. Ja, menar jag med detta vill jag säga att yrkesfolk inte har klart att säga samma om det då kan man reglera. Vad du syns. It's more in the future. We don't know what happened. I don't know if God exists or not. På jorden som. Yeah, it's depending on what you are feeling with God. If it's a man in the heaven or sitting on a cloud. Yes, no. I never had a connection with him. How deep people. How can I know? You can see the area. We have to leave. I'm sorry. Ja, jag har inte lärt.
About your fish, Det var jättebra. Ja, där ser du. Får vi marginaler? Får vi ha ni marginal också? Vi kan ju inte sluta dessutom.
Look at love. The world is transformed, transfigured. The human grass becomes divine. We should be together here. Inside, then there is music. And love has done it. Men det var ingen som köpte nog. Det blir ingenting kvar. Folk köper inte. Ja, det var väldigt dålig försäljning.